förmultning. Det är som en andedräkt av fukt. Plötsligt darrar hela skogen. Ändrar färg som inför döden. Spindelväven blir allt blötare. Flugsvamparna lyser illrött, dödsbringande. Men inget av detta bekommer vandraren som går i skogen. Det här är det vackra skimret innan mörkret. Högt över jorden drar pilspetsar fram, inriktade på södern. Den mörka åns ström kastar sina slöjor uppåt. Dansa, dansa, innan de grymma månaderna kommer. Allt ska nu sova. Sova. Sova under ett täcke av förgänglighet. Under tårar från mörka skyar.